Hej! Jag heter Conny. Jobbar på Skånetrafiken. Det låter inte jättespännande, eller hur? Men jag har faktiskt varit kollega med Magnus innan på Tattoo Blackberry. Och det är faktiskt så att Magnus har pratat ganska mycket om det som jag kan prata om. Men det får du säga som repetition i så fall. Jag tänkte prata lite om ägandeskap igen, om hur det är för. Vad är det egentligen som man äger som produktägare? Det ligger någonting starkt i namnet ägandeskap. För mig som produktägare så handlar det ganska mycket om att jag kan få någonting, forma det till någonting som jag vill ha, förändra, gulla med det, putsa på det och få det till någonting som är mitt. Så det är ganska själviskt, till motsats till vad Magnus sa ibland. Men när man läser lite om produktägare så handlar det ganska mycket om bara managera en backlog, skriva stories och prioritera dem. Det är en ganska liten del av det hela, kan jag tycka. Men om man då tittar på vad det egentligen är man äger. Det tråkiga svaret är ju egentligen att man äger en produktvision. Man äger en backlog, man äger prioriteringarna inom den. Man äger även alla dialoger som man har med kunder, interna stakeholders, vem det nu kan tänkas vara. Men vilka är då egenskaperna som gör en till en bra produktägare? Ja, det är ju att man kanske vill känna marknaden, veta var marknaden är på väg och var ens egen produkt ska passa in. Väldigt viktigt är ju kanske också att man har en egen vision. Vart är produkten på väg? Den ska vara väldigt tydlig och man ska kunna kommunicera den. Men man ska kanske vara benägen att kunna förändra visionen också när man får input från alla möjliga håll. Det kan vara att marknaden förändras eller att någon tycker att det kanske borde vara på något annat sätt. Men man ska också kunna stå fast när man faktiskt blåser och tro på sin vision och kämpa för den. Och givetvis så tror jag nog man behöver en passion för sin produkt. Utan passionen och tron på det fantastiska som ens produkt kan göra så kommer man inte jättelångt. Och så givetvis ska man kunna sälja det. Både internt och externt. Men ibland, det här är lite självupplevt. Två exempel kommer jag att ge. Men ibland så är ju riktigt produkten inte riktigt min som produktägare. Det kan ju vara att man har fått ärva en produkt av någon som har slutat. Eller ibland så är det kanske någon som lämnar över dem för de tröttnar på det. Eller vad det kan tänkas vara. Vad ska man göra då? Jag tror det är så enkelt att försök göra det till din egen. För att tror inte du på din produkt och din produktvision så kommer ingen annan att tro på den heller. Då du ska förmedla detta. Det kan vara lättare sagt än gjort. Men har man en stor produkt, kanske en legacy produkt, så är det kanske ingenting man vill kan bara vända och bygga om till något helt annat. Så det gäller att kanske hitta metoder att göra små förändringar över en längre period. Och lite kanske göra det till sin egen. Men det kan tänka så. Och under tiden man håller på att göra de här förändringarna så gäller det väl att man vinner över resten av folket också. Som är involverade. Det kan vara internt och externt och kanske till och med kunderna. Och om man inte lyckas med det här, då är det kanske någon annan som kan göra jobbet bättre egentligen. Så då kan man kanske gå och göra någonting annat. Det finns ett annat scenario på den här som jag har varit med om. Det är ju när någon gör en liten så här hostile takeover på din produkt. Det finns säkert jättemånga anledningar till varför man gör det. Det viktigaste då är väl kanske egentligen att försöka förstå varför de vill komma in och peta i det du vill göra. Det finns på alla möjliga nivåer. Det kan vara allt från en vd på ett 20 000 mannabolag som vill komma in och peta på det här som du håller på med. Till någon som du kanske inte vet varför de har en åsikt om det hela. Men börjar man nysta i det där lite så är det ganska ofta så att de har varit ganska otydliga i att förmedla sin vision till dig. Om vad företaget vill eller vad företaget är på väg. Eller vad din del passar in i den stora produktvisionen om du är en del av en större produkt. Så det är viktigt att lyssna. För ibland har de faktiskt rätt. Det är så jäkligt. Men ibland så har de inte rätt. Och då handlar det ju om vad kan man göra för att vända dem då? Ja, alltså det är ju de klassiska grejerna. Börja hitta på siffror. Inte hitta på siffror. Börja hitta siffror.
Man kan hitta på också, det går. Ibland så behöver de här siffrorna kanske inte ens vara relevanta. Så länge du kommer med bra siffror och fakta och statistik så kan man komma en bit. Gör marknadsundersökningar, fråga användare en annan. Testa den faktiska grejen på dem och försöka vända på det sättet. Men ibland så kan man låta dem vinna också. För att ja, man vinner kanske senare. Då inser de kanske vad det är som man egentligen vill. Men vad jag vill säga med det är ju att man fokuserar i Scrum. Framförallt så fokuserar man väldigt mycket på att produktägaren ska sälja sin vision till teamet. Men det är ju så, i alla fall min erfarenhet, den största biten som du har säljat säljaren till teamet är oftast ganska enkelt vad du vill göra och åstadkomma. Men sälja dem till resten av alla andra i företaget eller dina kunder, det är ofta svårare. Då kör vi nästa. Det här är något annat som man hör ibland. Du förstår ju faktiskt inte hur viktigt det här är för mig. Det kan ju vara... Oftast hör man det här från alla möjliga håll. Kanske oftast när man jobbar med en större intern organisation och inte en kundfokuserad grej. Typ något lönesystem eller någonting. Man kan bli nedskjuten från alla möjliga håll. Det kan vara HR och marknad och ekonomi och allt möjligt. Som kommer med konstiga krav. Och de tycker att man förstår inte vad man vill göra. Om funderar man lite på det här så är det kanske så enkelt att i ett traditionellt kört projekt så får de här personerna vara mer delaktiga, i alla fall initialt. Det kan ju vara så att en bra lösning på det här kan ju vara att man sätter sig ner och börjar prata med dem. Oklart, de är kanske väldigt oklara i vad det är de vill ha gjort och när de vill ha gjort det. Och ibland så säger de, varför får alltid de där borta sina grejer som de vill ha? Vi får aldrig någonting. Det är tråkigt. Det är faktiskt ganska vanligt. Samma del rapporter och sånt. Och ibland så hör man också, men de här grejerna till de kunderna som vi ska, varför det är så viktigt? Det är viktigt att jag ska kunna göra en ekonomisk uppföljning. Ja, det är det. Kanske. Men det handlar om att försöka prata och prata med de här personerna. Och vända dem. Börjar man fundera lite på vad det här kan bero på så kan man tänka sig att i de gamla traditionella tungrydda projekten när man satt och specificerade i åratal innan man gjorde någonting så oftast gick den här luntan med krav ut på remiss lång tid och alla fick läsa igenom den och komma med feedback. Det får man kanske inte göra nu. Och en annan anledning kan också vara att det var ganska bekvämt att skjuta in alla sina krav man hade även om man kanske inte behövde dem så kunde man skjuta in allting. Får man dem så får man dem och då har man alltid dem på plats. Så vet man i alla fall vad de har gjort. Men hur löser man det här i en agil miljö? Återigen så handlar det om att prata, det är så enkelt är det. Lyssna på dem om det är en ekonomiansvarig till exempel. Fråga vad de saknar för någonting, vad det är de vill ha. Och var ganska kritisk här för att tendensen är att man vill ha allt. Kanske börja med det minimala. Och bygga på efterhand. För det är ju det som är lite fina. Att man kan iterativt bygga på ny funktionalitet. Och det handlar lite om att man inte bara ska bygga ett förtroende mot ett team. Du måste även bygga förtroendet internt mot alla andra. Så enkelt var det. Det var faktiskt alla slides jag hade. Tack.